Morsning korsning och välkommen till en ny GeoGuessr-video på min kanal. Där jag försöker hitta platser i Sverige med de roligaste namnen. Och här håller jag på och letar efter. Ja, det börjar bra, det gör det. Porrarp. Det ser... Ja, var kan Porrarp ligga någonstans då? Vi kör i moving för jag tror det kan bli lite svårt med no move och köra leta var Porrarp ligger någonstans. Vi har PDC en anläggning. Ja, vi får gå lite här. Vi har Porrarp. Det är Bosses i Mekonomen. Det är en fin bit av Sverige. Här ser jag en lite sån här turistinformationstjosan, eller? Nej, det var det. Ränta rum. Högtider. Furuliden. Okej. Det sa vi inte någonting, gjorde det inte med. Ja, vi ska inte hänga läpp. Det är inte över förrän den feta tanten sjunger. Som sagt, var ligger Porrarp? Jag vill veta. Åh herregud. Här har vi välkommen åter till Vittsjö. Vittsjö. Porrarp ligger i Vittsjö. Var ligger Vittsjö? Är det i Småland? Ja, det är det. Kom igen. Men där kunde inte jag läsa där lite. Det var lite svårt. Vi ska se. Vittsjö. Det ser. Nej, det var inte tydligt i detta. Vi får gå vidare och se om vi kan hitta någonting var Porrarp ligger. Det låter ju som Skåne egentligen. Men huset ser inte ut som Skåne. Det är platt, det är det. Men det är skog. Jag tänker på Småland. Det är en jäkla massa. Det är en jäkla massa skog. Här har vi lampor så här så vi kommer ut på landsvägen. Kanske vi kan hitta vägnummer eller någonting. Vi kollar runt här. Nu har jag hittat någonting här. Bjärnums mekaniska verkstad. Bjärnum. Är inte det Skåne? Vi kollar på kartan. Här har vi Göteborg, nej, Helsingborg. Jag måste greja det där med musen, jag har inte gjort det än. Vi ska se Markaryd, Osby. Är det Bjärnum är inte så stort, va? Där, Bjärnum. Vi hittar Bjärnum. Fast det är inte Bjärnum. Vittsjö. Det är där vi är. Men bara för säkerhets skull så den här gången får vi nog ta och spara som checkpoint och sen får vi gå tillbaka till Porrarp. Vi är ju Vittsjö och Porrarp och vi kom till här så vi måste ju vara någonstans här ute eftersom vi kollar nordväst. Nordväst? Ja, det går ju inte ihop. Åkte vi åt det hållet? Eller åkte vi åt det hållet? Nu vart jag förvirrad. Vi kollar här. För då borde vi vara på andra sidan. Men vi kollar. Här har vi Verkstadsgatan. Vad heter denna väg då? Kan detta vara Verkstadsgatan? Det kan det vara. Och där försvann den skylten då förstås. Tackar för det. Vi kommer ju in i Vittsjö. Om vi är nordväst. Då borde vi ju vara här. Då borde vi Hässleholmsvägen, Verkstadsgatan. Vi får kolla. För nu vart jag förvirrad för jag tyckte inte de här väderstrecken stämde. Lediga lokaler, spelvägen. Har vi spelvägen här? Nej. Vi har ingen spelvägen där. Kan det vara att vi blandar ihop det? För då borde det vara på andra sidan Vittsjö. Ska vi se, var slutar Vittsjö? Jag tror vi är på 117 i alla fall. Då ska vi se, här har vi Vittsjö. Markarydsvägen. Oxtorpsvägen. Eller? Ingenting går ihop. Vi har Värshuset Furuliden. Där! Men vi är ju här. Varför hittar vi inte det här? Jag ska inte svära, men det här var... Det var lite typiskt. Om vi hade fortsatt att leta lite och zoomat in lite längre så hade vi sett att vi var inte här. Vägen är ju lite längre bort. Här har vi Furuliden. Vi står precis utanför Värshuset Furuliden. Vi är tillbaka. Porrarp. Vi har den däråt. Vi har Furuliden däråt. Porrarp ligger här. Då ska vi se. Här har vi gamla Porrarpsvägen.
Ursäkta att jag skrattar. Dåligt skämt med dålig hjärna. Va? Vad hände där? Var vi inte vid gamla Porrarpsvägen? Nej. Jaja. Varför tittade jag inte noggrannare? Jaja, men 4993. Det är rätt skapligt. Vi får inte klaga. Lerkaka. Och det ser ju faktiskt ut att vara på Öland. Gotland. Jag tror detta är Öland faktiskt. Men vi får kolla. Det ser ut som Öland. Och där har vi lerkaka. Vi har såna där väderkvarnar. Men jag är inte helt hundra. Det kan inte vara lerkaka 3. Kolla, lerkaka. Nej, 31 står det. Ursäkta. Jag är halvblind, halvdöv och dåligt minne. Välkommen till GeoGester. Vi ska se vad vi kan hitta här. Eller är det så att vi är på Gotland? Vi får se. Nu har jag hittat en skylt här. Och det är lerkaka. Rastplats. Yeah! Det ser ju ut det. Men om det är Öland så borde vi hitta någonting. Ölands museum. Himmelsberga Ölands museum. Tack! Vi är på Öland. Var kan lerkaka ligga? Kan det ligga uppåt? Eller kan det ligga neråt? Hur ser vägen ut? Det stämmer ju inte mycket. Vi är ju i Sverige så alla vägar ser likadana ut. Det ser dock ut som bulgariska vägar här faktiskt. Lika dålig kvalitet. Men det är det inte. Vi är på Öland. Och vi ska lista ut var lerkakan ligger. Ja, vi har Långlöt. Det är ju det som... Det här måste ju vara... Det känns som att det är söderut. Ska vi kolla? Där har vi norr. Och där har vi söder. Tack för det. Här har vi Kastlösa. Varför inte den med? Den verkar ju vara lite rolig. Vi ska se. Frågan är om vi är på södra. Vi kollar. Nej, det är så inte mycket. Vi får gå lite längre. Vi går söderut här. Det var där vi gick förut, vad tror jag? Det är inte allvaret i alla fall. Jag vet inte, går vi tillbaka här nu? Till lerkaka. Det kanske vi gör. Ja, det gjorde vi. Vi gör så här. Jag orkar inte, vi går tillbaka. Vi är i lerkaka. Vi gick mot de väderkvarnar där. Vi är utanför hembygdsgården i lerkaka. Vi går åt andra hållet. Vad stod det på den? Där stod det säkert inte lerkaka. Jag har ju varit på Bjärby på Gotland. Har jag åkt förbi här? Jag har åkt runt på Öland. Det har jag. Herregud, vi var inzoomade. Det där är bara att den där rastplatsen. Ja, rastplats i lerkaka. Grejen med Öland är ju att det är väldigt nära till allting. Det är nästan så att jag vill säga att detta är södra Öland. Men vi letar lite så får vi se vad vi hittar. Titta! Nu har jag hittat någonting här. Jag har hittat Bjärby, jag hittar lerkaka kvarnar. Där har vi lerkaka. Och vi är tillbaka på lerkaka och vi är vid hembygdsgården. Vägen in till hembygdsgården i lerkaka. Så vi hoppar in här i lerkaka. Där har vi lerkaka loppis. Okej. Det här var ju inte... Var kan... Folklundastenen, ekogrönt och... Jaha, okej. Det var inte så himla enkelt som jag trodde. Vi är i lerkaka här. Okej, vi tittar på lerkaka. Nu måste vi... Det var ett café här i lerkaka. Är det här caféet i lerkaka? Här har vi ställplats. Vi tittar norrut. Alltså, är vi söder om lerkaka? Då måste... Här, nu! Här har vi ju kvarnarna. Här har vi kvarnarna. Nu hittar vi. Nu kommer vi hitta. Vi tittar norrut. Och vi har den innan vi har kvarnarna. Innan lerkaka. Har vi en väg in här. Där! Tornelundens hembygdsgård. Kan det här vara Tornelundens hembygdsgård? Det måste det ju vara. Då är vi här. Vi är precis där. Vi trycker 5000 poäng. 5000 poäng. Äntligen, nu är vi på G. Gick lite halvdåligt i första rundan där. Men nu är vi. Vi är i Larssons 6-drega. Åh herregud. Är det här verkligen ortsnamn?
och platser. Men det här är ju en affär. Larssons sexdrega. På söndagar har de bara öppet 2 timmar. Japp. Är det någon som har handlat på sexdrega? Skriv en kommentar. Jag vill jättegärna veta det om ni har handlat på sexdrega. Nej, vi måste leta. Vi måste pinpointa var vi är någonstans. Eftersom sexdrega säger oss inte mycket. Här har vi Borås, Sjuhäradsrundan. Tack för det, Televerket. Det är inte över. Och den feta tanten sjunger. Då ska jag se, nu har jag glömt vad Borås är. Här ligger Borås. Då ska vi se, där har Sjuhäradsrundan går runt där. Svenljunga. Svenljunga är ju lite större, det borde vi hitta. Då ska vi se. Där. Nej, vad 17 har... vi får hitta, vi har i alla fall Svenljunga där och vi har Borås. Vi tittar västerut nu. Om vi har Borås där, då borde vi vara någonstans ut här. Det ska finnas ett ställe som heter Sexdrega alltså. Eller är det bara affärer som heter Sexdrega? Då är det väldigt... Jag ber om ursäkt. Det är inte jag som har valt de här namnen, om det är någon som blir lite ljusult. Ja, det var ju vackrare namn det också. Men Sexdrega, ja. Vi fortsätter på den här vägen här och vi kan se. För här skulle vara åt Borås, va? För då... nu har vi Sexdrega. Stället heter Sexdrega, men här har vi en större väg. Okej, Borås och Svenljunga. Vi har Borås åt norr. Har vi. Och vi har Svenljunga åt söder. Borås åt norr. Då har vi Borås där åt norr. Och Svenljunga åt söder. Då måste vi vara nedanför här någonstans. Där har vi Skene. Där har vi Svenljunga. Där har vi... Titta, Sexdrega. Det finns ett ställe som heter Sexdrega. Ursäkta att jag skrattar åt det som bor i Sexdrega. Det ser jättefint ut. Det är säkert jättetrevliga. Och Larsson är säkert jättetrevlig. Men bara för att man har en butik så behöver man inte döpa den till Larssons Sexdrega. Men, det är inte jag. Allting, det är ju reklam. Vi står ju, det är matöppet, ja. Larssons livs Sexdrega. Ja, nej, nu får vi inte skoja. Vi ska kolla var vi är. Vi står mitt emot en väg. Det ser väldigt konstigt ut. Väg där. Vi är framför Sexdrega. Vi måste vara här. På stigen. Har vi där precis framför där. Och sen har vi den vägen där. Okej. Då borde vi vara precis innan. Vi borde vara här. Vi trycker där. Ja, 5000. Men vi var närmare den andra vägen. Där Röven. Nu kollar jag inte väderstrecken. Det är klart vi var där. Att vi inte var där. Men 5000 poäng. Vi tar det. Fjärde rund. Fittja centrum. Ja, det här vet jag vad det är. Här åker jag förbi. På motorvägen här ute. Åker jag förbi varje dag när jag ska till jobbet. Så här vet jag var vi är någonstans. Där kommer jag inte ha svårt att hitta. Hitta, sa jag. Hitta. Och här har vi Älvsjö. Här har vi motorvägen. Här har vi Fruängen. Som i närheten av att jag jobbar. Här har vi Skärholmen. Fittja ligger ju här. Det ligger ju Huddinge. Om jag inte minns helt fel så skulle det ligga... Nej, Botkyrka. Vad dum jag, ursäkta. Och vi var i den här rondellen. Jag tror inte ens jag behöver gå. För vi har... Det här är väl rondellen vid gamla Obs. Tror jag. Där har vi Hornbacka. Och där kom... Ja, vi är ju vid den rondellen. Och där åker man ner. Det är när man kommer upp från motorvägen. Ups. Där har vi Hornbacka. Då ska vi se. Där är ner på motorvägen. Och vi har Huddinge sjukhus däråt. Vi står på andra sidan. Vi står på Fittja C centrum. Okej. Alltså... Det där stämmer ju inte. För sjukhuset ligger ju där. Jo. Det borde stämma. Vi har Ingo. Eller? Vi går hit fram. Jag måste titta. Vi har OKQ8 där. Då borde vi inte. Men om jag går ner. Willis. Nej. Här håller vi på att göra bort oss.
Här håller vi på att göra bort oss. Här är motorvägen där, men vi är här. Vi är i den här. Vi har Hornbach. Vi har Myrorna. Dollarstore. Så vi är den. Vi är ju i den. Precis. Det är vi. Det är vi vid den. De åkte in till gamla Obs. Eller det är Dollarstore. Hornbach heter det nu för tiden. Men här låg Obs förut. Stora Coop som det heter nu. Eller vad heter det? Heter det inte Coop? Ja. Vi är här. Här är vi. 5000 poäng. Den var lätt. Den gillar vi. Tack för den omgången gillar vi. Sista omgången och vi är i Bögared. Vi är i Bögared. Ja, var ligger Bögared? Bögared. Var det inte det Västtrafik? Var det inte Västtrafiks märke? Är det inte det Västtrafik? Det kan vara det, eller är det Nej, jag ska låta det vara helt osagt. Jag blir sådär, ni vet ju, som har följt mig. Jag blir lite osäker sådär. Men här är Bögared alltså. Eller? Nej, det står Skogsbygden. Okej, Bögared är bara en hållplats. Ett hus. Men vi ska hitta det. Vi ska hitta det. Om det så är det sista jag gör. Vi kommer ju inte få 25 000 i den här. Eftersom vi missade fel på väderstrecken. Det var 17 var där i första där. Men det är ju så. Det är bara ett spel. Vi har roligt. Vi får uppleva Sverige. Vi får uppleva roliga namn. Det här ser ju ut. Det kan vara Västtrafik fortfarande. Men det ser mer ut som Skåne. Eller Värmland. Eller Skåne. Varför säger jag Skåne? Det ser ut som Småland. Man kan ju säga Skogsbygden. Gör skäl för sitt namn. Men jag tar och letar lite så får vi se vad jag hittar. Nu hittar jag någonting här efter att ha letat hur mycket som vi har. Bredared. Vi har Lurhalla. Djurhalla. Det var väl ganska roligt också. Inte lika roligt som Alingsås. Ja, då är det Västtrafik då. För här har vi Uddevalla. Här har vi... Ja, då ska vi se. Det ligger lite inåt här va? Ja, vi Mölndal. Det var kanske vi var lite för långt upp. Nej, vi får ta och pinpointa den och den och den. Kan inte Alingsås? Där! Här har vi Alingsås. Herregud. Man borde kunna Sverige vid det här taget. Men man glömmer bort och så blir man så där. Nej, nu vart det sus. Nu vart det sus. Vi har här... Nej, varför kan det inte vara klara? Alingsås. Vi har... Alingsås norr. Typ. Här. Då ska vi vara någonstans här någonstans. Saxebäcken. Och hur långt var det till Alingsås? Det var faktiskt 1,5 mil. Eller 1,7. Ska vi se. Där har vi högen. Varför känns det som att det är vid den här vägen? Eller jag helt... Vad skulle vi ha? Vi ska ha... Kärtared. Vad heter det? Bredared. Det är ju Småland. Bredared är väl inte. Här har vi Hedared. Kan vi... Där har vi Ödanäs. Holmared. Hedared. Det här är ju ett mindre ställe. Vi har Borås där. Kan vi se... Vi ser ju inga vägnummer. Vi kom från Borås. Nej, vi kom från Alingsås-hållet. Vi kom ju därifrån. Om vi har S där. Om vi har norr där. Ja, vi får helt gå ner och titta så här. Verkligen. Vi ser vad vi hittar. Hjälmareds folkhögskola. Jag kollar runt lite och så återkommer jag. Här. Titta, nu har jag hittat. Här. Ser ni? Djurhallavägen. Djurhallavägen. Kommer ni ihåg? Vi har Djurhalla. Det här måste ju vara Djurhallavägen. Djurhalla. Vad står det på den där? Parabo. Djurhalla, men vi ska säga Djurhallavägen och så ska vi ha en korsning. Kan vi vara? Nej, kan vi vara? Kan vi det? Kan vi vara i den här Djurhallavägen? Ja, där. Där! Nu! Det finns ju på kartan. Vi har ju Bögared. Vi har ju Bögared. Bögared gård. Nu händer det. Vi är tillbaka i Bögared. Vi måste kolla här.
För det ska finnas en gård här och det finns väl inte, kan väl inte finnas så himla många. Kamparås, Skanteråna. Det kan ju inte fast den där finns, den går inte riktigt ihop. Vi har Bögared gård. Men vänta här nu. Tillbaka dit. Och vi har den där. Där har vi en. Där har vi en. Och den är precis i korset. Och vi hade busshållplats. Vad tog den vägen? Var tog busshållplatsen i Bögared vägen? Där. Då borde vi ju vara... Vi står utanför den andra. Vi tittar norrut nu. Ja, då borde vi bara vara där. Allting stämmer. Vi är här. Nej! 41 meter fel. 4998. Röven! Ursäkta min franska för att jag stod där. Ni får hålla för ögonen. Eller ögonen. Ni får hålla för öronen. Ja, vad fick vi? Vad hamnar vi på? Vi hamnar på 24 991. En rätt bra poäng i alla fall för att vara mig. Om ni gillade den här videon, tryck på tummen upp samt prenumerera. Och under tiden ni väntar på nästa GeoGuessr-äventyr så kan ni kolla på videon ni ser på skärmen. Där jag letar efter Sveriges värsta restauranger. Till nästa gång, hej då!